Hejsan med allopa. Jag heter Timmy Carl Bertilsson, 1995. Yes. Det här är YouTube-kanalen Sjuki och Sofia. Just det. Jo, men det här låten är som är inte bra här låten så va. Men låten är love så va. Det står att om du plockerat allt så här nu. Det. Men det hatar jag om det här. YouTube-grejen att plockade bort det här låten. Så blir det att jag att få nytt låt igen. Ja. Så blir det att låten heter Love, Love, Love. Just det. Artisten heter Agnes. Just det. Mm. Nu blir det 43. Just det. Men här kommer från. Jag ska då säga. Det är 2009. Det är. Det tror jag. Eller? Ja, där var jag. 2009, det är det 12 år sedan om jag körde det här låten då. Jättemycket. Ja, det är det. Det här är tolfte år sedan. Det här låten så. Ja. Jo. Jag prenumererar det första som jag kan ikväll. Så. Och. Som sagt av det. Sök på Timmys. Våra videokanal. Sjuki och Sofia. Kärlek. Det också. Mm. Lacka och. Sjuka alla länkar. Och jag till. Och tumme upp också, du måste det snälla. Det. Och ett till, skriv in kommentera kärlekens liv. Det. Du måste skriva in om kommentera kärlekens liv. Snälla. Jag måste för att om jag skulle här inget svar på kommentera och så. Det kan är så snäll att om svara på frågan om på kommentera då. Ja, det måste ni göra till mig. Ja. Nu kör vi om här låten ferie. Ja. Nu blir det att kulle sig om kort tjejen och kuk så. Det är jättebra. Men jag vet att Karin gillar det med mig. Ja, just det. Och ett till. Min flickvän att Karin hon har sytt den. Fick hon gav till mig henne Karins kille med mig. Just det. Hela tiden nu. Så. Här ska jag missa lite om det här till mig. Mm. Så får du se. Ja. Mm. Ja, så. Ja.
Det där grejen är jättebra, älsklingen. Kåt-tjejen, kuk-tjejen. Det är jättebra. Jag blir precis för det jag säger det. Ja, till min flickvän korridor. Jättemycket jag ville. Ja, det är bra. Ja. Nu kör vi om. Här med låten. Ja, nu kör vi. I'm gonna go.